Hej, det är jag som är gröna barnmorskan. Är du miljömedveten och vill ha en hållbar livsstil? Ett mensskydd som är fräscht, bekvämt och ekonomiskt. Femcycle, en modern, spillfri menskopp i tre storlekar. Ta på glidmedel eller vatten, för ihop, vrid in och puffa upp. Men spillfri då? Ja, men titta här. Femcycle, för glädje, hälsa och miljö.